företag heter jag. Driver företaget Klara Färjegård. Den här helgen tänkte jag vlogga. Så att ni får hänga med mig på mina olika äventyr. Först ut för träning. Ja. Lördag morgon. Ute och går med lilla hunden. Jag ska strax åka iväg och träna. Har fixat lite på bloggen. Jag fixar så här. Ja, men fixar till min samarbetssida och min utbildningssida där jag lagt upp alla mina utbildningar. Jag lagt till typ 4 stycken. Och om några veckor så ska jag lägga till fler. För då ska jag gå så här specifika träningsutbildningar för att hålla korpass praktik. Och så var det något annat. Jag kommer inte ens ihåg vad det var. Men det blev nog kul. Jag var det kanske. Nu så ska jag få ett schbam. Fast jag vet inte riktigt hur man uttalar det. Schbam. Schbam. Ja, det blir nog kul. Ja, det är ganska gött väder idag. Oj, nu springer min hund iväg. Man får ju absolut inte ha en hund lös så här som jag har. Vi var och kollade i Matillas nya lägenhet. Hon ska flytta. Eller hon håller på att flytta nu. Så gick till stan och tillbaka med lille Zero. Och det tar ju längre tid att gå med honom än vad det är att gå utan honom. Det här shebang som jag var på innan idag förresten. Det var ett danspass. Jag tror det skulle vara mer styrkedanspass. Men det var bara dans. Så det var ju kul så. Men jag hade hellre velat ha lite mera biceps liksom. Lite mera styrka. Jag tror det skulle vara lite mera gympa, eller vad man ska kalla det liksom. Lite mer allmänt. Men, man måste testa innan man vet om jag vill gå på dans mera. Det var ändå kul. Så jag kanske kommer gå på det igen, men kanske köra lite styrketräning innan eller efter någonting, bara för att så här, gött. Eller så har man det som lördagspass, jag vet inte. Alltså det var ändå roligt, men inte min så här träningsform liksom. Utan kanske mer om man ska börja med min kondition. Det var ändå bra konditionsträning tänkte jag. Så nu ska jag kolla lite Instagram och chilla lite. Så är det lite jobb igen tror jag. Det var det gud. Lakers van! Jag har varit ute och gått med hunden, pratat i telefon och nu är det dags att dra till gymmet. Jag kör lite bänk, lite pressar, lite armar. Bygga de här
Dåligt ljus, men så är det när man går i skogen. Jag har ändå starka strålkastare där borta som lyser upp mig väldigt lite. Kul att ni ville hänga med på den här helgvloggen. Hoppas att ni tyckte det var kul och intressant och sådär. Nu har jag bara 6 minuter kvar på min telefon att spela in, så att det var ju kul. När jag började så hade jag typ 2 timmar. Så att jag har ju spelat in ganska mycket material. Men hoppas att ni tyckte det var kul. Jag hänger med lite på en ledig helg. Jag jobbar ju halvtid på en skola, förutom med mitt företag. Känner inte riktigt för att ta med telefonen och filma där. Vet inte som jag skulle få, utan det är ju ett annat jobb. Så ni får hänga med mig i mitt företag liksom. Så idag har jag skrivit 3 eller 4 blogginlägg. 2 ganska oseriösa och 2 lite mer seriösa. Jag sammanfattade min vecka. Så ni kan läsa, och sen så skrev jag 3 av 4 inlägg i hur man kommer igång och träna med fria vikter på ett gym. Hoppas att ni tyckte det var kul. Nu ska vi gå in och käka mat och njuta av en jobbfri kväll fast med vinst till Växjö Lakers. Tack för att ni ville hänga med. Oj, ser du? Jag håller på att ramla. Ja, vi hörs va? Ha det så gott. Hej.